Martin Jonsson heter jag och jobbar på renhållningen i Östersunds kommun. Kör en av sidolastarna som går här då i stan. Kör enfamiljshus. Och varför är du här idag? Vi är här för att visa vår nya gasbil som har kommit i drift nu. En av de tre som vi kör med här i Östersund. Som vi precis har dragit igång den här nu. Och sen är det bilfri dag och vi visar på miljöalternativ på bränslen. Och vi visar folk hur man ska sortera rätt. Är det stort intresse just runt sortering? Ja, sorteringen är ju många frågor runt omkring sorteringen. För det är ju olika teorier och nya rön hela tiden. Så att det är mycket frågor runt omkring det. Men folk är intresserade. Upplever Östersundare som att det är svårt att sopsortera, tycker du? Ja, inte svårt direkt. Men det är väl just det där att det är dubbla material eller flertalet material i förpackningen. Där det är då frågorna kommer. Jag hade tänkt ställa lite ja- och nej-frågor till er. Så att om ni tar de där skyltarna som ni har fått. Ja, första frågan. Ska SJ vara ett vinstdrivande företag? Ska SJ vara vinstdrivande? Ja eller nej? Okej, fråga två. Törs man ta tåget till Stockholm om man har en viktig tid att passa? Alltså kan man lita på att tågen kommer fram i tid? Fråga tre. Avreglerad tågtrafik, ja eller nej? Har du vinkat färdigt, Manuel? Det här gäller att välja, ja eller nej? Ja, så var det med avreglerad tågtrafik. Jo, jag är ju här från Jämtlands motorklubb då. Vi har ett manöverprov där man har möjlighet att vinna en elbil under en vecka. Och det är Jämtkraft som är snäll då och sponsrar med det och ställer upp, alltså att låna ut en elbil till den som lyckas göra det här manöverprovet på bästa sätt då. Hur går det för de som är med och testar då? Hittills är det ju ungefär 15 stycken som har deltagit och det är rätt så svårt. Det är tre moment de ska göra. De ska träffa en piltavla med en pil som hänger framme och det andra är att backa så nära en pinne. Då. Man har möjlighet att få 30 poäng och den som leder har 9 poäng. Så det... Vad tror du om framtiden för elbilar då? Ja, jag tror att har en lysande framtid. Det kommer. Ingenting som kan stoppa det nu längre. Va? Kraftbolagen lägger ju på rätt så hårt att se affärsmöjligheter kring det här i framtiden. Och bilbatterier blir billigare och billigare. Det är 11 fabriker att etableras nu runt om i världen. Och alla bilmärken satsar på det här. Så det kommer. När dyker upp ett sånt här på tävlingsbanorna tror du? Ja du, vi dröjer nog något år. Möjligt att det kan komma någon prototyp redan nästa år. Va? För det är ju direktdrift och de går ju som tusan. Det är ju bara att titta på den andra bilen som står här på Stortorget. Den här Teslan som gör 0-100 på lite drygt 3 sekunder. Jag heter Margareta Olsson och jobbar på Sporthallen. Hej, jag heter Monica Lundqvist och jobbar också på Sporthallen. Och när man fått pris, varför då? Därför att vi är så duktiga på att inte slänga mat. Vi är bäst. Och hur har ni lyckats med det då? Ja, genom att informera eleverna då och lärarna då. Tala om då varför man inte ska kasta mat. Grattis! Och hur har ni gjort det rent konkret då? Har ni något bra förslag att ge till andra? Ja, alltså ta bort komposttunnan. För den var ju bara större och större. Nu har vi en liten hink som man kastar lite pärskal i. Men ett stort grattis till klassen F1 och 2. Vem vill ta emot priset? Er som vill hålla i. Så. En stor applåd till klassen som vann teckningstävlingen. Ja, den är ju elektrifierad. Det är en prototyp vi har byggt tillsammans med Peak Innovation. Och bildat ett bolag som heter El Machina AB. Och den här skoten körde vi upp för Gustavsbergsbacken då för i fjol vintras med och visade att det funkar. Nu är vi inne i en fas då där vi söker lite mer medel för att kunna bygga en demonstrationsserie då på 10 stycken maskiner. Och bland annat har vi vänt oss till en av skotertillverkarna i USA då, som har ställt sig väldigt positiv kring det här. Så det är jättekul. Bra räckvidd har en sån här apparat då? Ja, den här har vi kört drygt en timme mer och då kom vi knappt 3 mil. Då. Men vi räknar ju med att kunna dubbla det med ny batteriteknik, andra elmotorer och så vidare. Så det är jättespännande. Hej, jag heter Ola Blomqvist och jag kommer från Svenska Bisportförbundet. Jag är miljöansvarig på Bisportförbundet och är idag här uppe i Östersund för att presentera
lite grann våra verksamhetsgrenar. Vi jobbar ju med miljö i samtliga våra 11 grenar. Vi har ju flera olika sätt som vi jobbar på med miljö. Det jag har bakom mig, det är en av våra sportgrenar som heter virtuell bilsport. Det är kanske vår mest miljövänliga. Vad det gäller våra andra sportgrenar så har vi då en miljöplan. Och det här är sedan 20 år tillbaka som vi har jobbat med miljöarbetet. Vi har ju 450 klubbar runt om i landet. Varje klubb har en miljöchef. Vi har miljöplaner. Och alla klubbar jobbar mot en miljöcertifiering. Nytt för i år det är att Bilsportförbundet och Svemo som är motorcykelförbundet samarbetar så att en bana blir miljöcertifierad både för motorcyklar och bilar. Emellan klockan 9 och 15 idag så åker alla som kan visa upp en bilnyckel, åker de buss gratis. Åker alltså på, de lämnar bilen hemma och åker buss istället. Ja, hur viktigt är en sån här trafikantvecka tycker du? Jag tycker det är ett utmärkt tillfälle att få visa upp framförallt för de som alltid tar bilen och liksom visa att det fungerar jättebra att åka buss. Ja. Men om jag skulle ge dig bilnyckeln, då kan jag hänga med här nu då? Absolut. Ja. Far på en gång. Bra, jag ser det. Tack. Mona Sahlin sa en gång, hata bensinen men älska bilen. Jag kan faktiskt känna sympati för den beskrivningen av vad det handlar om. För jag tror att om vi i Norrland ska lyckas med omställningsarbetet mot en hållbar fordonsflotta, då kan vi inte enbart hitta lösningen i en kollektivtrafik för alla. Vi har tagit det göttaste, både av råolja och av många metaller. Och samtidigt växer befolkningen och vi har en 5-6 miljarder människor som har aspirationer på den livsstil vi har. Och hur man än då tittar på det här så ser man att det blir väldigt svårt att få ekvationen att gå ihop. Den nuvarande organisationen av ekonomin och det nuvarande sättet att använda alla typer av resurser kommer inte att hålla. Vi måste alltså göra på ett annat sätt. Och vi tycker oss då se en ovilja, en slags förträngning eller förnekelse ute i samhället, inte minst bland beslutsfattarna och jag har levt bland dem. Då står jag här med Sofie Bergman som är folkhälsoutredare på Östersunds kommun och här bakom så har vi en massa teckningar. Kan du berätta lite grann vad det här är för någonting? Ja, men vi har haft en tävling för alla elever i Östersund där de har fått rita eller på annat sätt dokumentera en smart resa till skolan. Hur man på ett hälsomässigt och miljövänligt och trafiksäkert sätt kan ta sig till skolan. Så vi har fått in väldigt mycket olika fantasifulla och kreativa bidrag. Vad är bakgrunden till den här tävlingen? Vi har en kampanjvecka som heter Europeiska trafikantveckan. Som framförallt är utifrån ett miljöperspektiv. Och nu har vi också fått in ett hälsoperspektiv i det eftersom det hänger ihop väldigt mycket. Har ni fått några bra förslag då? Vi har fått jättemånga bra förslag. Vi har allt från flygande mattor och teleportering, mycket djur, nyckelpigor och rida på lejon och väldigt kreativa lösningar. Och sen har vi också ganska många verklighetstrogna där man faktiskt går och cyklar och åker skateboard som de tycker är smartaste sättet att ta sig till skolan på. Och kommer man använda de här förslagen till sen då? Nu så har vi hoppats på att få en bra diskussion i klassrummet. Där eleverna får tänka till och bli lite mer medvetna om hur man faktiskt tar sig till skolan. Så vi hoppas att den diskussionen kommer att fortsätta på många håll. Och på lördag kommer vi ha prisutdelning på torget. Där bästa klass och bästa bidrag kommer att utses. Fantastiskt roliga bidrag. Det är en stor variation och ungdomarna och barnen här har verkligen fantasi. Det känns jätteroligt. Hur viktigt tror du att man får vara med och bidra till någonting sånt här?
Vi vet ju att kultur, och det här fallet då att måla och rita, det är ett viktigt sätt att kunna uttrycka sig. En del av skriver, ju äldre de blir, desto mer skriver de också hur de tänker. Och det känns bra. Kreativitet är viktigt om vi ska kunna lösa de här problemen inför framtiden. Att skapa en bra värld som inte behöver vara beroende av fossilbränslen. Har du några favoriter här bland bidragen? Och mitt hjärta smalt direkt när jag såg att man kunde rida på en nyckelpiga till skolan. Det gillar jag verkligen. Jo, vi har ett videokonferensseminarium tillsammans med fem andra orter. Det här är något vi ordnar tillsammans med klimatkommunerna. Och genom att nyttja smart videokonferensteknik så kopplar vi ihop en massa experter från till exempel Sveriges kommuner och landsting, Tricorona och fem olika kommuner som har olika erfarenheter när det gäller klimatväxling och klimatkompensation. Just det. Och vad är då klimatväxling för någonting? Mm. Jo, det är till exempel om man flyger så blir det utsläpp. Då kanske man kan lägga på lite pengar på flygresan, så kanske man tar tåget istället. Eller också så stöttar man något, bygger man kanske upp en lokal fond eller någonting för att köpa elbilar istället. Du kan förklara begreppet klimatneutral. Vad innebär det? Mm. Klimatneutral innebär att man först minskar utsläppen så mycket som det bara går. Och det som blir kvar, alltså det är ju, jag menar, vi vill ju till exempel flyga ibland då. Alltså, vi behöver ju det. Och då kan man kanske köpa utsläppsrätter om man nu får det. Det kan vara svårt i en kommun, men företag får ju göra det. Eller också så kan vi ha en lokal klimatfond här där vi stöttar andra. Ja, Mona, då var det på konferensen här. Och vad tycker du så långt? Jag tycker det är jättespännande att använda tekniken, för vi sitter på flera olika platser nu i landet och vi har möjlighet att träffas och diskutera de här viktiga frågorna utan att vi behöver resa. Hade det här varit nere i Stockholm, då hade flera av oss här i Östersund inte haft möjlighet att delta. Tar du med några goda exempel därifrån? Åre är ju jättenära oss och där, de har ju ett system som fungerar. Och han redogjorde både fördelar och nackdelar. De har till exempel med om man samåker. Men det var ganska komplicerat att kunna räkna det. Och det alla kommunerna säger som har gjort någon form av system för klimatkompensering är att det måste vara enkelt administrativt. Växjö är lite spännande, Örebro är väldigt spännande. Så jag hoppas att vi ska kunna få till någonting här i Östersund också. Idag har vi äran att få inviga den nya cykelbarometern som mäter alla cyklister här på bron. Och härmed förklarar jag mentometern för invigd. Ja, hej Mona. Idag har du invigt en cykelbarometer. Vad är det för någonting? Den mäter hur många cyklister som åker här över gångbron. Och det blir ju lite spännande. Kan man säga, var det fler igår? Eller vinner vi idag? Vad ska man använda det datan som kommer ut ur det där till då? Det kan ju vara viktigt när vi ska planera för cykelvägar och annat. Men framförallt är det ju en kul grej. Kommer du ta cykeln själv då? Ja, jag får väl prova på det då. Åtminstone låna en cykel på kommunen. Jag bor i Årvike, så det är ju ganska långt att cykla till jobbet. Ja, men det är en fin liten tur. Absolut, den är fin men lång.